Mitt namn är Moa och jag ska läsa Stackars Allan som Barbro Lindgren har skrivit och Sven Nordqvist har ritat. Allans mamma trodde att Allan älskade att gå på jättestora snabbköp. Allan trodde att hans mamma älskade att gå på jättestora snabbköp. Och därför tog Allans mamma med sig Allan till ett jättestort snabbköp. Och därför följde Allan med till det jättestora snabbköpet. Himmel, vad stort det var här. Utanför stod 1000 små bilar och mellan bilarna och snabbköpet sprang 1000 mammor och pappor fram och tillbaka med vanliga vagnar proppfulla med onödiga saker och arga barn. Allan brukade vara ganska stor i vanliga fall, men när han kom till snabbköpet blev han så liten att han nästan försvann. Men hans mamma syntes ganska bra, åtminstone först. Men sen försvann hon, också bland alla ben och byxor och kassar. Allan var modig för att vara barn. Han var egentligen bara rädd för en sak, att komma bort. Och nu hade han kommit bort. Tänk om ingen i hela världen hittar honom. Tänk om han måste gå omkring på snabbköp hela sitt liv. Han bestämde sig för att börja gråta. Men just när han tänkte bestämma sig för förstod han att det ändå inte skulle höras. Då bestämde han sig för att skrika så mycket han orkade istället. Men just när han bestämde sig för att skrika så mycket han orkade fick han syn på något rött mellan alla skor och stövlar. Det var en flicka i röd kappa som satt med händerna för ansiktet och grät. Allan petade försiktigt på henne. Varför gråter du? Jag har kommit bort, snyftade hon. Det har jag med, snyftade Allan. Jag kommer aldrig hitta min mamma, snyftade flickan. Inte jag heller, snyftade Allan. Det var synd om dem. Det grät värre och värre. Stackars alla barn som kommer bort. Ska vi komma bort tillsammans? Toppluva och skyddbyxor som satt och brummade saker för sig själv. Har du sin sak? Lilla Nalle sa Allan. Ja, det har jag, brummade Nallen. Jag blev borttappad och nu kom jag bort. Nu är jag ensam i världen. Men Allan klappade honom och sa, du kan väl komma bort med oss? Ja, gärna, sa Nallen och tyckte vidare alla så. Sedan hittade jag en liten förvirrad hund med motorcykelglasögon. Hunden grät så han knappast kunde prata. Gråt inte, du kan komma bort med oss, sa Allan. Då torkade hunden imman på glasögonen och kom genast bort med dem. Nu var det 4 stycken som höll hårt i varann. Efter en stund hittade jag en liten gubbe som låg och sov, men med handen under kinden. Allan knackade på honom i huvudet. Har du kommit bort? Ja, jag har kommit bort, sa gubben bedravat. Eller också är det en gumma som har kommit bort. Nej,
Det var nog jag. Vill du inte heller komma bort med oss? Undrar Allan. Hjärtligt gärna, sa den lilla gubben och ställde sig upp. Han nådde inte så högt, men i alla fall högre än de andra. För han fick nästan näsan över disken när han ställde sig upp på tå. Det traskade vidare. De ropade ibland, men ingen hörde dem. Snart blev de väldigt trötta i fötterna. Då kom de fram till leksaksavdelningen. Där var det alldeles fullt med barn som skrek och grät. Först trodde de att alla barn hade kommit bort. Men det hade de inte. De var bara så himla arga på sina mammor och pappor för att de inte fick de dyraste leksakerna. Men en stackars bebis hade kommit bort på riktigt. Den släpade med sig bebisen och fruktansvärt tung. Det var tur att gubben hittade en trampbil som de kunde åka i. Gubben körde och de andra tryckte ner sig där de fick plats. Nu blev det så roligt att de nästan glömde bort att de hade kommit bort. Gubben trampade och Allan tutade. Sen hittade de en napp som låg förskämd i ett hörn. Och jag är borttrappad, tjatade den. Det är vi med, tjatade de tillbaka. Allan lyfte försiktigt upp den. Bebisen blev alldeles vild när de fick syn på nappen. Nej, nej. Det är inte min bebis, skrek nappen förskräckt. Då fick nappen sitta i Allans ficka. På matavdelningen hittade jag en borttappad korv med bröd. Åh, jag är borttappad. Hjälp mig, pep korven. Då stack hunden upp nosen och vädrade. Får jag äta upp dig? Nej, nej. Det var inte du som tappade bort mig, skrek korven. Och släppte åt sig med signal. För säkerhets skull fick han sitta bredvid nallen i bakluckan. Tiden när bilen blev till slut ganska proppfull med barn, gubbar, nallar, hundar och bebisar och nappar och korvar. Och kattar och kattar. Utanför fönstret föll skymningen. Kommer du ihåg att bilen var borta på det? Och att det nog aldrig skulle hitta sina mamma och pappor eller vad det hände var igen. Först började bebisen gråta. Sen började flickan gråta. Och sen nallen och hunden och den lilla gubben och nappen och korven. Till slut började Allan också gråta. Det grät tills att det luckade i hela bilen. Men då, som ett trollslag, var det plötsligt vid utgången. Där stod Allans mamma, flickans mamma och gubbens gumma. Och hundens pojke och nallens flicka och nattens bebis och korvens pojke. Och de hade också gråtit mycket. Det var alldeles dyngröta. Men nu var de glada att alla borttappade kom tillbaka. Och flickan och nallen och gubben och hunden och bebisen och nappen och korven tackade Allan för att han tröstade dem när de hade kommit bort. Och så åkte alla hem igen till sig. Och Allan kände sig modig. Modigare än han hade varit dagen innan. Fast nästa gång går vi till en liten affär, sa Allan till sin mamma.